SHL hockey en tisdagskväll i november. Ja, men det smakar väl mumma. Timrå i sitt sedvanliga röda ställe möter Rögle i det vita och gröna. Riley Sheen droppar för... Åh, vilken härligt försök därifrån Brady Ferguson. Mycket oväntat. Så drar han upp den i ribban. I Timrås hemmaborg. Vad gjort av Lundin. Det öppnas upp på ett jätteläge för Andersson. Så vänder igen. Andersson är med i backchecken. Vinner tillbaka den pucken och drar den upp till Mehos lag i SHL som är trea när det kommer till avslut i skottsektorn. Så de skapar väldigt mycket i offensiv väg. Zambellini, en bra passning! Och Johannesen missar det där jätteläget. Det var hans första byte till och med, Johannesen. Och det är en grann framspelning av Aaron Zambellini. Pucken letar sig hela vägen till Johansson! Och då är det 1-0 till Timrå. 33%iga har de varit efter att SHL startade. Men nu kan det bli ett friläge för Antolander! Timrå kaptenen mot Rifalk! Som passar ut till Boys och vilken passning till Lundin. Kolla räddningen! Vad gör Kristoffer Rifalk där egentligen? Faller bak med räddare med plocken ändå. Nu är det Hans Gede inne med Hansel som har pucken för tillfället. Forsmark kan skjuta men Eronen gör det istället. Som har en lite bättre position till vänster med sin högerfattning. Spelet vänder. Dahlén. Hansel. Och är det 3-0 eller? Falken. Ja, det verkar som det. Och Anton Vedin är så nära att bli tremålsskytt. Samlat Timrå försvar. Ja, då en bra passning över. Och Tambellini nyper direkt. Missar precis målburen. Oerhört kompakt Timrå försvar. Sandin. Kolla in Sandin! Och det blir en retur! Och Juel kastar sig över till vänstersidan. Men jag tror att han missar målet där, om det var Anton Bengtsson eller Simon Ryfors. Miho. Eriksson. Bär spel tillbaka till Miho! Vilken passning! Ja, Miho klappar om Tim Eriksson. Jag förstår varför. Kolla vilket jobb han står för Panamia mot Grégoire där. Det gör att Timrå biter sig fast där i offensiv zon och 4-0! Och det där var nog spiken i kistan, Axel Rindell. Gör det fjärde målet för Timrå. Sista chansen kanske för Brady Ferguson. Ja, det blir inga fler avslut mot Tim Juel som håller nollan för andra matchen i rad. Undrar om inte han börjar ta upp målvaktskampen på allvar nu med Johansson.